Tja! Idag ska vi testa Hammarby Handbolls julkunskaper. Häng med! Rickard, du är dagens första hopper. Får du mötan? Vad händer? I frågesport! Ingår peppar i pepparkakor? Ja. Nej. Nu går vi vidare till Johan. Är du redo? Tror det. Vad heter julevangeliet som läses på julafton, Johan? Kristofallelsen. Fel. Det är Lukas evangeliet. Under vilket århundrade dök inomhusgranen upp för första gången? 1950. 1900-talet alltså? Ja. Det är fel. 1400-talet. Okej, Bert. Ja. Är du redo? Ja. Julquiz fråga nummer 4. Har någon fått rätt? Nej, ingen har rätt. Ja, men jag tror att du kan det här. Vad hette SVT:s första julvärd? Babben Larsson. Astrid Lindgren. Nej, det är Bengt Feldreich. Okej, redo på fråga 5. Vad heter Rudolf med röda mulen i Finland? Röd i näsinen. Ja, men vad fan, Max. Alla vet att det är Petteri Punakuano. Helt okej ändå. Ja. Det hade varit nära. Vi kan inte jättemycket om julen här i Hammarby Handboll. Men julen handlar ju om annat. Så vi vill önska er alla en god jul och ett gott nytt år.